Söndagen den 4 september börjar Sportspegeln klockan 8. Sändningstiden är 45 minuter. Söndagen den 4 september. Stora Sportspegeln klockan 8. 45 minuter sport i TV2. Imorgon kan ni också höra Vladimir Ashkenazi spela musik av Frédéric Chopin klockan 15.50. Och sport, det blir det redan klockan 18. Då vi sänder ett sammandrag av sista dagens landskamp mellan Sverige och Finland. Rex Harrison och Richard Burton spelar två homosexuella frisörer i söndagskvällens avslutande komedi från 1969, Trappan, med början klockan 21.